Det är det bara gung. Yeah. Kom. Och du kommer dansa in. Så, yeah. Är det nu jag tar om med det hår? Ja. Nu kör vi, är du med? Jag kan det där! Huvud! Ja, det var bara frysa. Sen händer det här skulle jag med kanten. Du kör lite pole dancing här. Ja, du måste göra den med bensaxen, Emma. Runt polen. Ja, det är den här. Ja, den var det. Det var allt. Alltså, jag kommer vilja vara manlig strippa när jag ser. Och som George Harrison. Nej, vad heter han? Harrison Ford. Vem är det? Försök igen. Det är Clooney. Ja.